Stadshuset Anna Tiberg. Ja, hej, jag heter Lo Kauppi och jag vill ingå partnerskap. Ja. Hur bär man sig åt då? Om du vill viga dig här i stadshuset så bokar man en tid här. Ska du ta namn och sånt där eller? Ja, då har vi vår första lediga tid. Ska vi se. Vi har fått in en avbokning den 16 augusti. Annars är det den 15 november som första lediga tid. Ja, nej, men det blir jättebra augusti där om det funkar. Och då skulle jag vilja ha någon av ers namn och sådär. Ja, man kan ta min kille Figge Norling. Så har du inte registrerat partnerskap? Ja. Precis. Det här är... Eller är det en vigsel? Nej, vi vill ingå partnerskap. För att partnerskap är mellan homosexuella par. Ja, men det kan vi inte... Eller det spelar någon roll att man... För annars är det en vigsel, så att säga. Fast det kan väl inte spela någon roll? Alltså, registrera partnerskap är någonting som homosexuella par gör istället för viga sig, eftersom man inte har laglig rätt att viga sig. Men alltså, det kan väl inte... Borgerlig vigsel är det som heterosexuella... Just det, men om vi vill ha liksom ett riktigt erkännande för vår kärlek så måste vi väl kunna ingå partnerskap, eller hur? Jag förstår inte dig riktigt nu, tror jag. Eller så förstår vi inte varandra. För det är så här att borgerlig vigsel, det är mellan, eller vigsel överhuvudtaget, är mellan man och kvinna. Men ett partnerskapsregistrering, det är det homosexuella par får göra istället för att viga sig. Ja, just det, fast alltså för mig så partnerskap, eller för oss, betyder ju mycket. Eller det känns som ett modernt och ett riktigt erkännande och mycket. Alltså jag har ingen lust att ingå ett äktenskap. Men om ni är ett heterosexuellt par så kan jag inte erbjuda er ett partnerskapsregistrering. För det är det som myndigheterna kallar det juridiska utövandet för vigsel mellan två homosexuella. Ja, just det, så fast... det blir en vigsel, en borgerlig vigsel, om ni är ett heterosexuellt par. Eftersom du säger din killes namn så antar jag att ni är man och kvinna. Just det, men vi vill ju verkligen ingå partnerskap för att det känns mycket mer modernt och äkta. Och det, tyvärr så går inte det, utan då är det borgerlig vigsel. Så vi har inte samma rättigheter att få liksom... Nej, precis, som de inte kan viga sig så kan vi inte ingå borgerligt partnerskap, det stämmer. Men allt, alltså... Det är deras vigsel. Det är homosexuellas vigsel, borgerligt partnerskap. Just det, men alltså äktenskap känns för mig otroligt sunkigt och liksom gammaldags. Och jag har absolut ingen lust att liksom ingå i det. Och jag har hört också att det är till och med farligt. Liksom. Kvinnor får sämre ekonomi. Liksom. Det, alltså, allting, äktenskapet i sig är liksom inte speciellt gynnsamt för mig. Nej. Och då känns det som att, jag tycker det känns jättekonstigt att jag inte ska ha rätt och ingå partnerskap, bara för att den människan jag råkar bli kär i nu råkar ha ett annat kön, eller hur? Tyvärr är det ju så. Ja, det kan jag hålla med om, men tyvärr är det så lagen ser ut. Så man har inte samma rättigheter för äkta kärlek då? Nej, så kan man se det i så fall. Men det låter ju faktiskt helt galet, tycker jag. Det låter jättekonstigt, för det är väl inte så helt ärligt. Det är väl ingen som tror på liksom Eva och Adam. Det skulle jag inte tro att det är. Nej. Eller att det skulle vara instiftat i himlen. Eller äktenskapet i himlen. Det är ju här nere på jorden liksom. Alla människor. Ja, jag är faktiskt helt chockad. Men då får jag och Figge. Men då är det justitiedepartementet helt enkelt man får ringa till. Ja. Torbjörn Malm. Ja, hej. Jag heter Lo Kauppi. Hej. Jag tycker det känns jättekonstigt att jag inte ska ha rätt och ingå partnerskap, bara för att den här människan nu råkar ha ett annat kön. Liksom. För äktenskap känns ju... Det är inte så många som kanske tycker att det känns så modernt. Och, eller orden det handlar om då? Ja, men, eller orden. Jag hörde, Saco hade ju någon undersökning här som kom för en vecka sedan, att äktenskapet, rent vetenskapligt, så är det så att kvinnor får sämre ekonomi och sämre psykisk hälsa av äktenskapet. Det är samma rättsliga reglering som gäller för registrerat partnerskap. Så att egentligen spelar det ingen roll att det heter, eller alltså partnerskap, eller det är precis samma sak, partnerskap och äktenskap. Ja, registrerat partnerskap och äktenskap har ju samma, men någon marginell skillnad idag. Så då spelar det egentligen ingen roll om... Så det handlar om ordet, vad det kallas. Alltså, precis, att om, då är det precis samma, då gör det ingenting att vi är, Figge och jag är en man och en kvinna. Eller alltså, då kan det inte spela någon roll. Om vi vill kalla det på, alltså, eftersom det är precis samma.
Man behöver inte använda ordet äktenskap just. Man kan ju fira, så att säga, även om man ingår ett borgerlig äktenskap genom en borgerlig vigsel som man formellt sett klarar av på rådhuset eller på. Och då kan vi kan man ju fira sin högtid på vilket sätt som är, att man kan ju. Och då kan det stå, alltså partnerskap, det är helt okej att det då står att vi ingår partnerskap eftersom det inte är någon skillnad. Ja, alltså vad man privat kallar sin relation. Fast privat, jag vill att det ska stå på pappret. Alltså det känns ju jättelöjligt att liksom hålla på och sticka under stol med vad man. Vilket papper menar du? Ja, men alltså partnerskapsbeviset, så vill jag ju inte att det ska stå att vi har ingått äktenskap liksom. Ja, nej, men det går inte. Det är inte det som riksdagen har bestämt. Förstår du den här lagen själv? Alltså, för jag tycker bara låter helt. Jaha, men ja. Förstår du, alltså, vad är argumentet? Argumentationen är ungefär likadan som runt äktenskap. Då. Äktenskap kan man ju inte ingå om man har samma kön idag. Nej, precis. Nej, jag får jobba på lite så ändrar den där lagen ganska snart. Det känns som att det ligger kvar bara och skräpar. Men tack så jättemycket. Mm.